Okej, ni vill ju också spela den här lilla speciella melodin som är typisk för den här låten. Den kan göras i höger eller vänster hand. Jag kommer visa nu ett sätt med brutna ackord på versen, hur man kan spela. Och jag visar bara höger handen. Här bytte jag liksom ett brutet, de här två, så bytte jag till de här två. Det blir lite snyggt då. Så går jag till C, men jag ligger kvar med tummen här.